Vem är du? Staffan Stallinger. Jag är aktiv inom politiken. Jag är sosse. Och är aktiv i Gårdsjöbygdens förening. Och jag är också aktiv i Gårdsjö AIF. Bra kultur för mig, det är när jag blir, när jag känner, alltså, jag kan säga så här, när jag får ståpäls, då är det bra. Och det kan jag få av nästan allt. Musik, jag kan få det av konst, jag kan få det av spännande saker. Och gärna att jag blir lite frågande, ibland gärna lite förbannad. Och sen äntligen begriper, då är det roligt. Kan jag ge ett par exempel på vad dålig kultur är för det? Alltså kultur som baserar sig på främlingsfientlighet och på våld. Alltså, det är en dålig kultur. Ja. Kultur för mig är hela, alltså det är hela samhällslivet. Men om du menar dålig kulturyttring för mig så alltså jag dömer inte. Jag kan känna att det här tycker jag inte om. Och det är också ett sätt för med kultur att det är så roligt att kunna bestämma sig. Det här tycker jag om och det här tycker du om. Det vill säga, jag kan ju inte se ner på dig för att du tycker någonting är bra. Och jag hoppas att du gör samma sak med mig. Hur ser du att det du gör idag bidrar till att utveckla samhället? Jag försöker få människor att bli aktiva, att påverka sin egen vardag och det tycker jag är viktigt. Alla ska känna att jag har möjlighet att vara med och tycka, och vad jag tycker det ska behandlas med respekt. Och det jobbar jag för. Vad skulle du vilja fylla tomma lokaler i Gullspång med om du fick drömma fritt? Hyra ut dem till konsthantverkare, till konstnärer, till artister, till låta kreativiteten flöda i de där lokalerna. Alltså, kultur föder kultur och det föder glädje. Alltså, handel föder handel. Kan du köpa ett halsband som någon har suttit och gjort själv så blir du kaffesugen. Då går du på fiket och fikar och så upptäcker du att jag har inga bullar hemma. Då går du på Ica och handlar och så kommer du hem med bullar så har du köpt blommor till din fru. Det får massor med effekter. Ja, då får du tacka för oss då. Var det så fort?